Då ska vi ha in här. Kom igen nu Malin! Det är förare nummer C. Malin Lisbo från Örebro. Men bordet här är som heter Molly. Det är alltså fyra gamla eltaggar. Jag vet inte vad det är en fisk. Ring nu tanten! Men Molly! Den är jättevissad, det tittar man bara på i laget.